tere! Õhuga tõmmates punasest otsast. Once outside the airplane, inflate your vest by pulling the red tab. Kogu vajaliku informatsiooni ohutusreeglite kohta leiate kaardilt, mis asub teie ees olevas istmetaskus. All safety information is described in the safety card located in the seat pocket in front of you. Tuletame teile meelde, et mobiiltelefonid peavad olema välja lülitatud kogu lennukis viibimise ajal. Teiste elektrooniliste vahendite kasutamine on keelatud lennuki õhkutõusul ja maandumisel. Veenduge, et teie tooli seljatugi ja laud on püstiasendis, ühtlasi kinnitage turvavöö ning hoidke see kinni alati, kui istute. Kogu käsipagasi üleriided peavad olema paigutatud pagasiriiulile või ees oleva istme alla. Suitsetamine meie lendudel ei ole lubatud. Lendu puudutavates küsimustes palume teil pöörduda salongi personali poole. Lennuki kapteni ja kogu meeskonna poolt soovime teile meeldivat lendu. We would like to remind you that mobile phones may not be used on board. Other electronic devices must be switched off during takeoff and landing. Please ensure that your safety belt is secured. Flygplan. Innan avgång ska vi ha en genomgång av säkerheten ombord. Alla nödutgångar är markerade med skylten Exit. Vänligen observera den utgång som finns närmast er, samt även kabinens nödbelysning. Syrgasmasker finns bakom panelen ovanför er. Om syrgas behövs, öppnas panelen automatiskt och syremasker fälls ned. Sitt kvar på era platser och dra en av maskerna till er med bestämd rörelse. Får inte användas ombord. Övriga elektroniska apparater måste vara avstängda under start och landning. Vänligen försäkra er om att säkerhetsbältet är ordentligt fastsatt, att bordet, stolryggen är uppfällda, att allt handbagage samt alla ytterkläder är instuvade i bagageutrymmet ovanför er eller under sätet framför er. Vänligen observera att rökning inte är tillåten på våra flygningar. Om ni har några frågor, vänligen kontakta kabinpersonalen. Vår kapten med besättning önskar er en trevlig vistelse ombord.
with your safety belt fastened and keep the aisle and emergency exits free from baggage until the fasten safety belt sign has been turned off. Please be very careful when opening the overhead bins, as heavy items may fall out. Smoking is not allowed on board. Please remember to take all your personal belongings with you. The captain and crew thank you for flying with Estonian Air, and we are looking forward to seeing you on board again. Mina damer och herrar, vänligen sitt kvar på era platser med säkerhetsbältet fastspänt och se till att mittgången och nödutgångarna är fria till skylten. Säkerhetsbälten släcks. Var försiktiga när ni öppnar bagagerummet ovanför huvudet, eftersom tunga föremål kan falla ut. Rökning är inte tillåten ombord. Kom ihåg att ta med alla era tillhörigheter. Kaptenen med besättning tackar er för att ni flög med Estonian Air och vi ser fram emot att se er ombord igen.